Och det är ett par korrekt och korrekt avgående. Osman Jönigård bakom med en kvart och så går fortast och går fram och tar sig här på banan. Och det är en man, ser att man hittar vi ser att det är två som går fortast och går fram och tar detta från Mattias.